Välkomna allihopa till nästa episod av... Vad är det den här serien heter? Välkomna allihopa till nästa episod av den här MyPlayern 2018. Nu ska vi se här. Vi ska direkt in i kalendern och se vad vi har för matcher idag. Vi ska spela riktigt grymma matcher. Newcastle, Chelsea och Juventus. Det här kommer bli riktigt, riktigt... En riktigt intressant episod. Vi kör fortfarande på legendarisk, så vi ska inte ändra på någonting där. Men jag tror vi hinner spela... vi hinner klart spela den här matchen, men sen så är det så att det kommer bli Champions League som spelas därefter. Jag hoppas mitt bästa lag kommer kunna vara med. Det är alltså laget vi ställer upp med mot Newcastle United. Så detta ska vi köra med. Let's go! Jag hoppas ni tycker om den här episoden. Jag tycker det är så roligt att spela den här episoden. Och förresten, jag träffar några av er. Tydligen så var det någon av er som hade varit på vårdcentralen och haft mig som läkare. Det har varit kul, men inte vågat säga att vågat säga någonting. Så ni borde säga någonting om ni ser mig, absolut. Det var någon som kände igen mig även på spårvagnen, den personen kom fram, så det var trevligt. Så kom gärna fram till mig och hälsa, det är alltid lika kul att träffa er, för att man spelar in till internet som YouTuber, man ser aldrig sina fans eller så. Så det är alltid kul att träffa er. Det är då till Sanchez som skjuter! Ni vet ju att jag inte spelar mycket FIFA, men jag spelar mer och mer. Eller ju mer jag spelar, desto bättre blir jag! Kom igen nu! Valencia på bollen, lägger den till Pogba. Pogba direkt på volley! Den kunde ha gått in! Alltså om vi vinner alla matcher idag mot Newcastle, Chelsea och Juventus, känns lite för lätt då. Tycker ni att jag borde höja svårighetsgraden då? Jag kör ändå på legendarisk liksom. Ut till Sané. Sané med inlägg. Det var dåligt inlägg. Ja, min spelare. Jag fattar inte detta spel. Har ni problem med att det blir djupledsboll typ när man vill passa vanligt? Jag vet inte. Jag har inte bemästrat detta FIFA. Absolut inte. Nej. No! Bra räddning av det skeder. Till Sanchez. Sanchez, hitta till Christian! Skjut då! Åh, det var riktigt nära. Det var vår första farligaste chansen. Bra till Christian. Christian skjuter inte. Får inte iväg den. Ah, första halvlek. Det var inte mycket som hände där. Det var inte alls bra. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Hallå! Nej, det blev... Nej. Bort med den. Det sker. Tack. Lång boll. Ut där. Christian! Ah, vilken tung touch! Det är målen då! Hur gjorde min spelare detta? Fantastisk! 1-0! Det här måste vi se igen. Det var riktigt bra spel av Sanchez. Christian, mycket bra touch. För tung trodde jag. Och så, alltså den närmaste hörnan där. Det borde målvakten ha. Titta där, den ska... Skämmigt där för den målvakten. Riktigt dåligt gjort. Med hörna, väldigt bra hörna. Ska vi se. Vem har vi här? På långskott ändå! Varför? Va? Det var någon på marken där, jag vet inte. Nej! Måste vara mycket försiktigare där. Bra räddning av De Gea. De Gea gör jättemycket när jag slarvar i försvaret. Sané! Hjälp! Nej, snälla, kan jag väl ha Pogba? Jag kan inte byta till Pogba! Han står ju mitt där! Lägger den till Pogba. Pogba kan... Vi provar på skott! Christian, 90:e minuten! Alltså, på detta spel kan man få iväg så grymma skott från så svåra positioner. Det är helt sjukt. Får man en ren träff så kan det bli ett mål där. Titta in det här, jag håller honom blockar och så får jag riktigt... En riktigt ren träff där. Och där går slutsignalen. 2-0 alltså. 3 dagar senare har vi match mot Juventus. Jag tror jag måste planera lite och lägga om laget. Eller i alla fall liksom göra några byten så att inte de blir helt slut inför den matchen. Särskilt mina bästa spelare liksom. Ställer jag alltså upp med detta lag. Jag har alltså tagit in Young, Rashford, Mata, Fred och även Lindelöf. Så vi har 2 svenskar. I laget som ska spela mot Chelsea. Vi ligger etta och har ganska god marginal. Så jag tänker, vi behöver inte gå fullt ös liksom när vi möter Chelsea. Självklart ska vi göra vårt bästa. Men
Det är mot Juventus som det framförallt räknas eftersom det är Champions League. Aj, aj, aj. Jag tror Chelsea kommer vara riktigt bra. Redan tredje minuten. N'Golo Kanté med det första skottet. Helt åt skogen dock. Oj, oj, oj. Det var länge sedan. N'Golo Kanté. För er som inte vet om detta, men ni har inte tittat på min kanal. Ah, vilken boll han får till där. Hallå, bort med den. Mycket fint. Funkar inte på kanten där. Nej, nej, nej! Mata, jag måste skylla på någon. Det är Matas fel. Hallå Mata, du kommer inte få spela. Det platsar inte i mitt lag. Jag har tyvärr ingen liksom cam. Offensiv mittfältare. Det går inte att spela Mata där. Det går ju inte att spela Mata där. Han måste ut i andra halvlek. Så är det bara. Jag har inte gjort ett piss under första halvlek alltså. Det går inte. Chelsea har varit riktigt bra. Men vi kör så här. Enda byte vi gör. Vi tar bort Mata. Vi lägger in Lingard. Men vi har Lingard där. Sen springer snyggt. Skottfintar. Lägger den till Christian. Christian! Ett mål mot Chelsea. Han har gjort 3 mål den här episoden. Fy vad nice. 1-1 alltså. Titta in Lingard. Skottfintar där. Spela fram till Christian. Åh, vilket avslut. Klinisk. Klinisk avslut. 65 eller något. Oj, oj, oj. Ja, nej. Han har sån tur. Han behåller bollen. Han spelade. Jag hinner inte kommentera, det går för fort. Ah, ja, men vi gör så, vi tar ut Christian, lägger in Sanchez. Även om Christian är kungen så måste han vila för att han är så viktig. Så nu ska vi försöka hålla det här till 1-1, gärna om vi gör ett mål till. Oh, alltså, det där var farligare än jag trodde. Alltså William! Eller William heter han. William förstör mitt liv. Immobile, vad gör han där? Åh, så långt ut där! Fint, Sanchez kom in precis. Fint, Sanchez. Sanchez. Bra, och så till Lingard. Fint, och så väntar vi in Lukaku. Lukaku, du missade bollen. Han hade chansen där för att göra det 2-1. Lägger den där till Sanchez. Sanchez. Som vrid och vänder, lägger den där. Jag vet inte vem det här är, men han får gärna skjuta. Och det är 2-1. 86 minuten. Vi är så grymma, vi är riktigt Manchester United, riktigt som Fergie time. Kolla in Lingard skott, alltså det där var så viktigt byte. Bort med Mata, in med Lingard. Mata får aldrig spela där ute på kanten, aldrig mer. Där blåser domaren slutsignalen. 2-1, Manchester United, korvgubben är glad. Det är så roligt, den här serien är fantastiskt kul att spela. Vi lyckas med de här Fergie time-målen i sista minuten alltså. Titta här, Chelsea hade ändå en stor del av matchen ändå. Christian mot Cristiano Ronaldo. Det är vad vi alla har väntat på. Intressant. Det kommer bli riktigt intressant alltså. Och det är hemmaplan United. Nu kör vi. Där ska vi se. Ingen Ronaldo-mål här. Jag vill inte höra oss. Inget sånt. Nej, nej. Jag tror det är Alexandro där. Riktigt bra vänsterback. Fett jobbig. Vi skulle köpt honom så hade vi inte mött honom. Ronaldo där. Ronaldo låter sin medspelare skjuta. Jag vet inte vem det är. Pjanic kanske det var, va? Ja då. Alex. Ja men inte Alex. Jag menar Sané. Vi lägger in den. Skickar in den till Krille. Vänta. Vi har Herrera. Herrera skjuter på Pogba stenhårt. Ronaldo förstör. Nej men vad gör Pogba? Hallå! Försvaret! Var är mitt försvar? Kom igen nu! Du bara sätter dit en 1-0 i 15:e minuten. Jag fattar inte. Pogba blev ägd här. Kolla här. Vad är det? Och han vrider och vänder. Alltså både med Silva och Bailly och det. Och gå ändå förbi De Gea liksom. Det är helt sinnessjukt. Det ska ju inte ske. Nej, men det är inte bra. De vrider och vänder med mig som ingenting. Hallar inte med Ronaldo. Ja. Nej. Jag vet inte vad det är för fel på honom. Men jag hoppas inte det är allvarligt. Vi kör med Fred då. Det är väl det vi kör. Mycket dåliga nyheter. Pogba, min bästa mittfältare, är helt skadad. Och utbytt 26:e minuten. Lägg den där fint. Sanchez. Sanchez. Mycket dåligt inlägg. Där då. Lägg den! Skjut!
Oh my actual days, vilken fattig boll det var in till Lukaku. Det var för nära motståndare. Jag tycker det var riktigt dålig boll. Bra. Herrera, ska vi prova långskott? Den studsar om han hade släppt retur där. Christian var där som en huggorm, ville direkt ta returen. Ja, men varför är de så bra? Nu känns det verkligen legendariskt. De är jättebra i eventet. Det är helt sjukt, deras passningsspel. Jag klarar inte av det. De har Royce också. Inte nog med liksom Ronaldo, de har Royce. Hallå, kan vi ha någon som gärna går på? Jag har till och med... Nej, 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 nej. Inget sånt, inget sånt. Vi måste gå lite offensivt, attacking. Vi behöver mål. Vi kan inte... Vi måste skaffa poäng. Ja då. Herrera? Herrera, ska du prova något? Ah, fint skott där. Det var nog det bästa jag har haft. Lukaku på skott. Nej. Herrera, finess då. Nej. Åh, Där. Ja, kom igen Sanchez. In då. Grisa in den. Christian, vad nära det är. Fint där. Fred, öppet mål. Nej. Vad nära det var. Ja då, Sané. Oh my days. Varför är han på den sidan? Varför spelar inte Sané på sin vanliga normala sida? Vad är det som... Varför har ni bytt honom? Ja, det har ni. Ja, det är när jag la offensivt så hade de lagt honom. Men kolla Lukaku! Helt fel har det blivit. Det är inte så konstigt att det har gått åt skogen. Nej, vi får gå ultraoffensivt. Vi har inget annat val. 7 minuter. Ultraoffensivt. Ja, det är så spännande. Kom igen, vi behöver boll. Kan vi vinna bollen? Kom igen, alla pressar. Alla... Nej! Typiskt att Pogba ska bli skadad nu och att min formation ändras. Det är ju jättekonstigt. Nej! Nej. Kom igen, Valencia. Åh, vilken pass. Det är sinnessjukt. Han borde gått fram där. Jag vet inte vad han håller på med. Tyvärr är det slut. Där går slutsignalen. Vi förlorar mot Juventus. Det är inte alls bra i Champions League. Om vi kollar här hur länge... Åh, nej! Anterior cruciate ligament. 7 månader. Kommer Paul Pogba vara borta? Det är inte alls bra. Ja, vi ska ta en titt i alla fall på kalendern. Så här ser det ut efter dagens episod. Vi ska spela i nästa match mot Everton. En cupmatch här mot Mansfield. Och en match här mot Bournemouth. Eller jag vet inte vad de heter. Ni vet. I alla fall, episoden därpå kommer vara en riktigt grym episod med Juventus, Manchester City och Crystal Palace som vi ser här. Så det är 3 matcher per episod som vi kommer spela. Tabellen ser ut så här i nuläget. Riktigt bra. Manchester United leder där på 23 poäng. Följt ut av sina rivaler. Så här, mina damer och herrar, ligger det till i grupp H. Efter 3 spelade matcher har Manchester United bara 3 poäng. Det är inte bra. Juventus och Young Boys är de som ligger 1 och 2. Så vi måste vinna våra resterande matcher. Jag vet inte hur många matcher man spelar. Jag tror det är... 1, 2, 3. Jag tror det är 6 matcher, va? Man spelar varje lag 2 gånger om jag minns rätt. Så vi har en chans. Vi har det. Absolut, det är inte över än. Vi har även ett problem här med Pogba som är skadad. Så förmodligen kommer det bli ändringar i laget nu i alla fall 7 månader framåt. Vilket är en långtidsperiod. Det är riktigt tråkigt att ha Pogba borta som var vår liksom mittfältsdomme. Så han var så himla viktig för oss. Då är det allt för den här episoden. Jag hoppas ni har ändå tyckt om episoden även om vi inte lyckades vinna mot Juventus. Och vi hade ändå grymma mål. Christian var på målprotokollet. Så like gärna den här videon om ni tyckte om det. Dela gärna med det med någon som ni tror skulle tycka om My Player eller Manager Player Series. Och som kollar på svenska. Och vi syns alltså i nästa episod. Ha det gött allihopa.